Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I de förra 2 delarna gick vi igenom omständigheter kring Lockerbie-attentatet och att det finns starka kopplingar till att Sydafrika låg bakom dådet. Bland annat från Bertil Vedin. Om nu Sydafrika låg bakom attentatet, så förstår vi också att det var riktat mot Bernt Karlsson, som var en av de få som visste om hela sanningen bakom mordet på Olof Palme, och som hade en framträdande roll i vad som hände nere i södra Afrika, och som den sydafrikanska regimen motiverat skulle kunna ha haft synpunkter på. Vi gick igenom ett spekulerande möjligt händelseförlopp, där paralleller drogs till vad som hände när Dirk Coetz fick bomben skickad till sig, som han turligt nog inte öppnade. Men vi förstod också att man via de inblandade i en efterföljande mörkläggning kan dra slutsatser om vad som egentligen kan ha hänt och vilka som stöttar den sydafrikanska regimen i allt detta. I denna del kommer vi att använda all denna kunskap för att fortsätta att skapa rimliga hypoteser om vad som egentligen hände runt mordet på Sveavägen 1986. Det är via alla dessa paralleller mellan händelser som man faktiskt kan dra några genomarbetade slutsatser om vad som kan ha hänt. Det är dock viktigt att förstå skillnaden i att ta fram arbetshypoteser kring vad som kan ha hänt jämfört med att redovisa konkreta belägg för vilka som varit inblandade i själva mordet. För att konkretisera, så finns det ingen tvekan om vem som sköt skotten, som mördade Palme, vem som planerade hela dådet och att kopplingen finns via Theo på Kreta, som var den som paret kort mötte vid reklampelaren utanför Dekorima på mordkvällen. Det som nu följer är antaganden baserat på en djup inblick i inblandade personer, ett energiskt och intresserat arbete under en lång tid, men framförallt på avvikande men intressanta uppgifter som kretsar runt mordet. Det handlar om att försöka förstå vad som kan ha hänt, i gränsen mellan Craig som hjärna bakom mordet och kopplingarna mellan de gerillautbildade Steibehind-poliser som deltog i övningen på mordkvällen. Vi kommer alltså att verkligen kunna försöka att knyta ihop säcken när det gäller de övergripande motivbilderna och förklaringarna till de efterkommande händelserna. Det är även i detta gränsland och med denna metodik vi kommer att fortsätta framöver att försöka förstå de långt gångna effekterna av mörkläggningen av Palmemordet. Vi kan lyfta några frågeställningar som självklart även snurrar runt i mitt huvud, så kanske allt blir tydligare i vad vi kommer att fokusera på i detta avsnitt. Det är nämligen i de utmanande och kritiska frågorna mot materialet och innehållet som man har en verklig möjlighet att söka relevanta och konkreta svar och motiv. Exempelvis. Visste Craig att det var en övning på mordkvällen? Var det därför han genomförde dådet under övningen, för att han visste att de då skulle kunna komma undan med mordet, baserat på stödet från väst?
Visste den sydafrikanska regimen om Stay Behind-nätverket? Var de delaktiga i det på något sätt? Var det hela regimen som förstod att de skulle komma undan med Palmemordet på grund av att de hade väststöd? Var till och med sydafrikanerna delaktiga i övningen och passade på att utföra mordet under övningen? Fanns det några svenska poliser inblandade i själva mordet som Craig hade nästlat sig in hos? Skulle svenska poliser då tillåtits komma undan? Det är dessa frågeställningar som vi kommer att försöka slingra oss fram i detta avsnitt och förhoppningsvis landa i en arbetshypotes som vi tillsammans kan diskutera vidare kring. Vi kommer att använda många av de pusselbitar vi lyft fram tidigare och även några nya för att försöka lägga pusslet kring vad som faktiskt kan ha hänt på mordkvällen, för att försöka svara på några av de frågeställningar som fortfarande florerar kring utredningen. Vi kommer att röra oss mycket kring många av de uppgifter som tidigare framkommit, så har ni missat tidigare avsnitt kan det vara en poäng att se om de avsnitt som handlar om Craig Williamson i alla fall. I folkbildningens namn vill jag i detta avsnittet vara så transparent som möjligt för att även andra ska kunna påtala felaktiga antaganden och brister i mitt utredande. Som jag tidigare lyft fram så är det bara utvecklande om man är ödmjuk inför ny kunskap. Det har ingenting med andra personers osakliga tyckanden och troenden som tidigare tydliggjorts på kanalen. Vi börjar med en mycket viktig artikel i Expressen i ett vittnesmål om att Craig redan dagen efter mordet reste på ett flygplan mellan Stockholm och Göteborg. Vittne såg honom dagen efter mordet. Expressen berättade igår att den utpekade sydafrikanen Craig Williamson hyrde ett rum av en polisorganisation bara 200 meter från platsen på Sveavägen där Olof Palme mördades 1986. Vi satt bredvid varandra på plan 1 till Göteborg. Morgonen efter mordet på Olof Palme flög kvinnan från Stockholm till Göteborg. Intill henne på plan 1 satt en man som hon nu känner igen, som sydafrikanen Craig Williamson. Det är den mannen jag satt bredvid, jag är helt säker. Det kan inte vara någon annan. Jag känner precis igen honom. Kvinnan, idag pensionär, vill inte framträda med namn. Men hennes berättelse styrker misstanken om att den okända apartheidanhängaren Craig Williamson var i Sverige kvällen då Olof Palme sköts till döds, 1986. Expressen avslöjade igår att 2 polismän är helt säkra på att Craig Williamson i falskt namn hyrde en lägenhet på Kammarkargatan nära mordplatsen, en lägenhet som han kom över billigt via en internationell polisorganisation. Craig Williamson har av 2 tidigare polischefer i Sydafrika pekats ut som hjärnan bakom dådet. Och nu berättar kvinnan som bor i Linköping. Det var dagen efter mordet på Olof Palme. Jag bodde då i Umeå och satt på första morgonplanet till Stockholm. Där skulle jag byta för att flyga till Göteborg. På Arlanda fick jag se tidningen med rubriken om att Palme var skjuten. Jag tog med tidningen ombord och satte mig att läsa den. Jag satt på en av platserna längst fram i plan 1. Han sa inte ett ord. Bredvid mig satte sig en man. Det var så konstigt för han satt med ytterkläderna på sig hela vägen. Och han satt och stirrade rakt fram hela flygturen. Jag reagerade på att han inte ens tittade i min tidning med de stora rubrikerna om att Palme var skjuten. Han bara stirrade rakt fram hela resan. Han sa inte ett ord på hela vägen. Ombord på flygplanet pratade alla som inte tyst läste om dådet, om mordet. Men kvinnan blev nyfiken på den storvuxne mannen. När vi kom fram så rusade han först ut av alla. Jag såg att han möttes i trappan av en annan man som liksom grep tag i honom, och tillsammans så gick de snabbt ut genom en sidodörr i terminalen. Jag tyckte allt var så konstigt. När jag berättade det här för vänner när jag kom hem till Umeå igen, så sa de att jag måste gå till polisen. Så jag ringde till Umeåpolisen och berättade allt. Jag vet inte vad det blev av sedan. Nu har Craig Williamson trätt fram i tidningar och tv och berättat om sin kamp för Sydafrikas förra regim.
Han nekar till mordet och säger att han inte varit i Sverige sedan 1978 eller 1979. Men både Rikskriminalen och Säpo har uppgifter om motsatsen, och kvinnan i Linköping berättar om reaktionen på bilderna av Craig Williamson. Kan inte glömma honom. Nu, när jag fick se löpsedlarna, så hajade jag till. Jag hade ju tid att se precis hur han såg ut eftersom vi satt bredvid varandra. Och eftersom han uppträdde så konstigt så har jag aldrig kunnat glömma honom. Ska man försöka värdera detta vittnesmål så är det absolut en nackdel att det är en senare utsaga. Jag har inte hittat hennes utsaga till Umeå-polisen hon berättar om för att bedöma tillförlitligheten i uppgifterna. Men det är så pass detaljerat i alla de märkligheter som finns kring mannen som sitter kvar i ytterkläderna. Stirrar rakt fram. Tittar inte eller deltar inte i samtalen om ett av världens absolut allra största nyheter. Bara det agerandet säger otroligt mycket. Han snabbar sig av planet, vilket mycket väl påminner om Maddie Grays vittnesmål om hur Craig betedde sig i samband med folkriksdagen veckan innan mordet. Sedan blir han tagen i armen av någon och förd via en sidoutgång, en annan väg. Att kvinnan fortsätter att följa händelserna med den märkliga mannen bekräftar verkligen att det var flera avvikande beteenden som gjorde henne uppmärksam på honom. Det är precis det som gör att detaljerna lagras mycket bra i ens minne. Speciellt när en stor händelse har hänt och man är extra uppmärksam på vad som händer omkring en. Under dessa omständigheter behöver inte tiden för att redogöra för uppgifterna vara ett större problem, speciellt inte som att det går att verifiera detaljerna med tidigare förhör. För mig är denna utsaga mycket trovärdig. Kvinnor ljuger mer sällan och hon är helt säker på vem hon såg. Det finns ingen tvekan. Hennes vaksamhet och mannens ointresse av Palmemordet säger otroligt mycket. Vi vet ju hur han själv hävdar att han inte varit i Sverige sedan slutet av 70-talet och att det redan är en lögn. Vi vet att mörkläggningen och bortstädningen av Sydafrika ner ur ekvationer började redan under natten när den galna österrikaren Walter Kirisits skulle åka dit för mordet. I denna händelses beskrivning drar jag slutsatsen att Craig blev förd till plan 1 och sedan mött av Göteborgs polis eller Säpo och förd vidare någonstans. Bara det här menar jag talar för att poliser ville säkerställa att Craig kom vidare, ut ur landet, på ett kontrollerat sätt, men inte på ett ögonfallande och anhållet sätt, med att någon satt bredvid med handfängsel. Det var ju ingen annan på plan 1 som hängde ihop med honom, enligt kvinnans uppgifter. Detta menar jag styrker att Craig under halvkontrollerade former var på väg att smusslas ur landet, för att i mörkläggningen redan på morgonen efter mordet raderas ur utredningen och ekvationen. Jag menar även att det talar för att Craig får ett fortsatt förtroende, eftersom han redan rör sig i den svenska miljön på ett obehindrat sätt. Skulle någon ifrågasätta något, kunde han bara säga att han var på besök hos den svenska polisen via IPAs försorg. Han var ju ändå inte den som varit vid mordplatsen på Sveavägen. Men jag menar även att Craigs reaktion och agerande är intressant. Det verkar på något sätt vara i ett lite chockartat stämningsläge, vilket jag kommer till kan tolkas som något. Vi läser även i Expressen 4 oktober 96 igen om vittnesmål i anslutning till mordet. Sågs i Gamla stan. Chefsåklagaren är inte ensam om att hävda att Craig Williamson var i Sverige när Olof Palme mördades. Igår tog en man kontakt med Expressen och berättade att han kan svära på att han såg Williamson i Gamla stan bara några timmar före mordet. Jag iakttog 2 män som spanade mot Palmes bostad under hela morddagen. Den ena av dem var den utpekade storspionen, hävdar han. Hur kan du vara så säker på det? Så fort jag fick syn på hans bild i tidningarna tänkte jag, detta är den man som jag såg på Västerlånggatan. Kände du igen hans ansikte? Ja, hans ögon, hans klara blick. Pannan med det höga hårfästet. Något mera? Kroppshyddan. Mannen jag observerade på morddagen var enormt stor. Han hade en jättelik bröstkorg
precis som man kan se att Williamson har på fotografierna. Vittnet, som vill vara anonymt, berättade för 2 år sedan om sina iakttagelser för en tecknare. Tecknaren gjorde en ritning av de båda okända männen baserade på de uppgifter som mannen lämnat. I söndags avslöjade Expressen att 2 svenska poliser träffade Craig Williamson i ett gästhus i Stockholm hos den svenska avdelningen av den internationella polisföreningen, IPA. Williamson var överste i den sydafrikanska polisen innan han övergick till den militära underrättelsetjänsten. Tvärsäkra. Polismännen är tvärsäkra på att de mötte superspionen i IPA-lokalen på Kammakargatan, som ligger cirka 200 meter från mordplatsen på Sveavägen. IPA upphörde med verksamheten i lokalerna på Kammakargatan några år senare. Trots intensiva efterforskningar har man inte hittat några liggare eller andra handlingar som avslöjar vilka som bodde i huset 1986. Eftersom vi redan läst om detaljerna med kvinna på plan 1, fokuserar vi sedan på Harry Nyberg. Harry Nyberg arbetade 1986 i riksdagen. Under mordveckan upptäckte han 3 män utanför makarna Palmes bostad i Gamla stan. Männen uppehöll sig på Västerlånggatan från tidig morgon till sena eftermiddagen under hela veckan. Efter mordet försvann det, minns Harry. Han hajade till när han fick se bilden av Craig Williamson i Expressen för en vecka sedan. Herregud! Han var ju en av de män som jag såg utanför Palmes lägenhet. Den sydafrikanske storspionen förnekar bestämt att han var i Sverige vid tillfället för mordet. Vem ska man lita på? Jan Danielsson eller Craig Williamson? Även dessa vittnesmål är intressanta. Med hjälp av Boris Erssons uppgifter från Ryan Standard om vilka 3 stycken personer som var inblandade i mordet, borde de 3 personerna kunna vara Craig Williamson, Anthony White och Paul Asmussen. Var det bara 2 personer på morddagen, skulle det ha kunnat varit Craig och Anthony. Poängen är rimligen att Anthony ska få se och identifiera sitt kommande offer och eventuellt se hur bevakning kring statsministern fungerar. Jag har mycket svårt att förstå hur Theo skulle ha varit någon av personerna, men det är bara en gissning. Om han hade varit med i en bevakning av Palme, hade han lätt kunnat blivit igenkänd av både Palme och alla de som redan visste om att Palme skulle träffa honom i det planerade mötet på mordkvällen. Att Theo skulle ha förstått att Craig bevakade Palme skulle rimligen ha gjort Theo misstänksam, och allt tyder på att han var helt chockerad i samband med att skotten föll på Sveavägen. Poängen var ju också att det inte skulle ses öppet, på grund av Harvard-affären och huset på Kreta. Vi vet också när det gäller Harry Nyberg, hur han blev hanterad av Palmeskenutredningen, i alla turer kring männen han hade sett. Bara det avslöjar att uppgifterna är otroligt relevanta och avslöjande för mörkläggningen. Han arbetade alltså i riksdagen, så vad hade han att vinna på att ljuga om allt detta? Lyssna gärna på Harry själv i Statsradions mörkläggningshearing som hölls. Den där, när Sven Ahner skulle misskrediteras, smutskastas för sina journalistiska tillvägagångssätt, men där han lyckades mycket bra att stå pall för mobben. Märk väl. De poliser som sett Craig i IPAs lokaler på mordnatten nämner inget om hur länge han bodde där. Det var alltså troligen inte bara under mordnatten. Craig kan alltså ha bott där under hela sin polisvistelse, via IPA. Enligt Craig själv var han ju inte längre spion efter årsskiftet 1985-86. Han har då varit polis och har via IPA, som Sydafrika varit medlemmar i sedan 1982. Han har kunnat rört sig precis som han vill. Vilket även belägger de uppgifterna igen som Maddie Gray lämnat om att hon såg Craig springa ut ur lokalen från folkriksdagen för att få till en helhet. Madning-uppgifter är även mycket viktiga, och i samband med att hennes utsagor först långt senare ifrågasätts motiverar Maddie dessa väldigt väl. Det blir trovärdigt och ärligt. Vi läser. Som du påpekar, erkänner CW att han är spion och har planerat våldsdåd och mord i flera länder. Mordet på Olof Palme är inte preskriberat och det vore personligt riskabelt för honom att erkänna någon form av deltagande i det.
Motivet till eventuell sydafrikansk inblandning i mordet vilar på 2 ben. Palmes brinnande engagemang mot apartheid samt faktumet att Sverige skänkte större summor till ANC och smugglade in mer stöd till anti-apartheid-organisationer i Sydafrika än något annat land. Anledningen att jag kommer fram nu är att det finns respekterade journalister som ville intervjua mig nu. Jag har inte tigit tidigare. Till exempel diskuterade det med vänner under årens lopp. Lämnade in 4 sidor om Williamson i Stockholm till sanningskommissionen i Kapstaden i augusti 1998. Trots att mina iakttagelser på folkriksdagen i februari 1986 är utelämnade, citeras vissa av mina uppgifter i kommissionens rapport om EV:s sydafrikanska spår angående mordet på den svenske statsministern. Jag citerar ur sanningskommissionens rapport. 7. Swedish newspapers, Hans Strandberg SvD 1 oktober 96, claimed that 2 policemen said that South Africa's super spy Craig Williamson was in Stockholm at the time of the anti-apartheid conference, Svensk folkriksdag mot apartheid, 21-23 februari 1986, and was there also on the night of the murder. Som vi säger på engelska, I rest my case. Som vi redan tagit upp flera gånger tidigare är Madning-uppgifter utan tvekan mycket trovärdiga. Det som jag tror fler kan ha förståelse för nu är att även om Mahdi lämnade in sina uppgifter till TRC så visade det sig att de har filtrerats. Det är precis det som blir extra belägg för mörkläggningen nere i TRC, vilket vi redogjorde för tidigare. Vi tar även upp att det var helt riskfritt för Craig att springa runt i Stockholms miljöer så länge han undvek de platser där personer han tidigare bedragit och lurat befann sig. Ett begränsat antal inom Sida, UD och högt uppsatta politiker hade träffat CW. Solidaritetsorganisationers ledare kände namnet, främst efter avslöjande på Sida januari 1980. Men risken att bli igenkänd på ett solidaritetsmöte var försvinnande lite. Framförallt om CW kom in lite sent och lämnade innan publiken började röra på sig. Det här blir nämligen mer intressant eftersom vi redan vet från de uppgifter som Rian lämnade till Boris om att de hade bevakat Palme under en längre tid innan mordet. Om Craig redan veckan innan varit på konferensen så kan Craig ha varit just i Stockholm under en längre tid. Det finns även en möjlighet att han kan ha träffat Theo vid någon tidpunkt också i anslutning till hans besök. Det kan också ha varit Craig som tagit Theo till Sverige av någon påhittad anledning som skulle kunna ha med Olof och svarta pengar att göra, som Rian informerade Boris om. Att Olofs möte med Theo var planerat, vet vi redan. Vi har ju uppgifter om att Mårten visste om biobesöket veckan innan och att Holmér och Ness var på plats vid Dekorima och rekognoserade innan och att Holmér antytt att offret själv valde mordplatsen. Det styrker att mötet vid Dekorima var planerat en tid tillbaka och om man utgår ifrån att det korta mötet på vägen hem från bion med Theo och överlämnande av något så finns det stora möjligheter att Craig varit i Stockholm en tid före mordet och planerat och rekognoserat innan han infiltrerat lyckades få till mötet mellan Olof och Theo. Det finns även uppgifter från Jan Danielsson som styrker att Craig var i Stockholm på mordnatten, men också att Danielsson i alla fall visste att Craig inte var vid mordplatsen. Vilket avslöjar flera saker, menar jag. Att Danielsson både vet vart Craig var, men också vad han inte var. Det är minst lika viktigt. Man måste nämligen även väga in det som Craigs gamla kollegor uttryckte om Craig, som en fegis. Som aldrig var där det hände, utan alltid höll sig på avstånd. Det stämmer med alla de bombdåd som Craig låg bakom, åren innan Palmemordet. Man får också väga in att de bombdåd vi tidigare gått igenom inte alltid hamnade hos rätt person, men att det inte var så illa ändå. Det vittnar både om att det var i krigsliknande situationer de rörde sig, och i krig kan det bli lite fel, när inte människoliv betyder lika mycket. En annan aspekt av Craigs tidigare infiltration av IUF, så arbetade han själv. Vilket blir väldigt nödvändigt när man ska infiltrera. Det går inte att låtsas tillhöra ANC och sedan träffa regimföreträdare stup i kvarten. Min poäng med detta
är att han rimligen hållit planerna om mordet på Olof för sig själv, både för att han är van vid det och att han verkligen använder sig av need to know basis för att se till att bara de som ska göra något vet vad det handlar om. Precis detta tror jag har en bidragande orsak till det som sedan händer på mordkvällen. Som jag tidigare tagit upp, menar Craig att han vid årsskiftet inte längre var spion, och jag har tidigare påstått att han då var en vanlig polis och reste via IPA till Sverige. Som också framkommit var det mycket enklare att ta med sig vapen mellan länder på 80-talet, och för en polis som reser via IPA kan det rimligen inte varit så svårt för Craig att ta med sig mordvapnet som Rian Stander eventuellt skulle ha skaffat fram. Ett vapen som absolut inte var någon stor kanon, av de slag som Holmér viftade med i tv. Så det finns många frågeställningar om regimen eller Craig skulle ha vetat om något om Stay Behind-övningen, men för mig finns det otroligt starka argument i att just Theo var skälet till att paret Palme ens gick denna vägen hem denna kväll. I samband med det korta mötet med Theo så var det Söderpiketens personal som hade ansvaret att övervaka mötet. Kopplingen med tid och plats finns helt klart via Kreta och mötet med Theo, som var helt planerat, eftersom Theo till och med följde paret en bit bakom. PGNS och Holmér hade ju redan innan rekognoserat runt Dekorima och Tunnelgatan in i tid för händelsen. Jag menar att det sydafrikanska attentatet med Theo som hare hade kunnat genomföras helt isolerat denna kväll, utan att Stay Behind-övningen hade med någonting att göra. Det är precis det som jag menar är det olyckliga sammanträffandet mellan händelserna. Jag kan verkligen inte hitta något som tyder på att mordet och Stay Behind-övningen har något som helst samband, utan två isolerade händelser som hände samtidigt. Som jag haft med i alla mina videos ligger såklart det mycket viktiga citatet från en Säpo-chef till grund för den uppenbara urskuldningen, som verkligen bekräftar att det var ett privat ärende som i första hand ledde till att Olof Palme blev mördad. Det är verkligen det som är motivet till att chefen inför andra Säpo-anställda skriker: han blev inte skjuten som statsminister, han blev skjuten som privatperson. Och när det gäller vilken Säpo-anställd person som lämnar dessa uppgifter är hon mycket trovärdig. Jag spekulerar alltså med alla dessa belägg och omständigheter att Craig på helt eget bevåg, utan någon som helst vetskap om den samtidiga Stay Behind-övningen på kvällen, bara har placerat Anthony White i hörnet vid Dekorima med mordvapnet. Helt på en need to know basis. Anthony White, som den yrkesmördare han är, genomförde den iskalla slakten exemplariskt. Om Craig låg bakom själva mötet med Theo, som Rian antyder om när han pratar om Craig och om Palme och svarta pengar, tror jag att det räcker för att förstå att Olof Palme ändå inte ville ha med sig livvakter till mötet med Theo. De har ju som tidigare umgåtts med Theo på Kreta utan en massa livvakter. Om nu någon livvakt skulle ha varit med, hade en Selos scoutsoldat kanske kunnat offra även en sådan vid samma tidpunkt. Men jag menar alltså att Olof och Theos möte och det bakomliggande motivet var uttänkt att handla om något som Olof inte ens ville ha med sig livvakter till. Jag håller det alltså möjligt att utan Stay Behind-övningen kan händelsen hänt ändå. På ungefär samma sätt. Det kan ju också vara så att just det, den känsliga naturen av mötet, föranledde den samtida, topphemliga Stay Behind-övningen. Men jag är övertygad om att båda skotten gick mot Olof Palme och inget mot Lisbeth. Det var en efterkonstruktion för att hon skulle bli målsägare och kunna vittna falskt. Här kommer det viktiga. Det är det som skulle kunna förklara hela hans märkliga reaktion dagen efter, när han beter sig så konstigt på flygplanet. Inte ett ord, och snabbt rusade av planet. Skulle inte Craig i detta läge kunnat ha fått reda på att Olof Palme inte alls var på ANC:s sida, och att den sydafrikanska regimen hade utfört ett attentat mot västs absolut mest världsligt kände, dubbelspelande svenska politiker, som trots sina bulvanaffärer till Iran, via Malaysia i gamla Säpo-chefers försorg, var otroligt viktig för att närma sig Sovjetunionen och kunna spionera och nedrusta för västs räkning. Blir då inte Craigs reaktion väldigt rimlig? Är det inte en möjlig rimlig reaktion,
när han vägrar titta i en tidning med första sidesrubriker om ett svenskt statsministermord, ett land han precis nu befinner sig i, när han helt har gjort bort sig inför den delen av världen som stöttar hans egna regim. Han vill väl inte heller avslöja sin sydafrikanska accent för någon som kommer att kunna lägga ihop detta med mordet framöver. Hade han fått tydliga instruktioner från Säpo om hur han skulle bete sig? Man får också väga in att Craig i de flesta infiltrationer som i UEF handlat på eget bevåg, vilket jag menar skulle kunnat involverat just de 3 personer som Rian Sterner nämner i uppgifterna till Boris. Och som vi tidigare tagit upp, att det var Antosa som var den kvinnliga chefen som fick sitt nummer ändrat efter mordet, som kan ha varit inblandad i kontakterna med Theo. När nu väl det isolerade mordet på Olof väl var genomfört, var det lika bra att låta Craig snabbt lämna landet, vilket kanske fick ske via flyget från Stockholm till Göteborg, där han betedde sig så märkligt. Allt medan Anthony White fick hänga i Säpos lokaler, medan fantombilden togs fram och trycktes ut via statstelevisionen och annan massmedia, för de som möjligen sett Anthony White vid och runt mordplatsen, och andra bilder på personer delaktiga i övningen, för att Anki som sett mannen med sotarmössan, finskorna som frågade polisen om vad klockan var, skulle höra av sig till Palmeskenutredningen och tystas ned. Theo fick snabbt åka hem och så spela in den film, så även de som sett honom fick höra av sig för att bli tystade. Jag tolkar också svenska EPAs meddelande i Polistidningen som ett avståndstagande för att verkligen tydliggöra att Sydafrikaner inte varit delaktiga i något arrangemang på mordkvällen. Ni minns väl? IPA är en opolitisk organisation och kan inte fatta politiska beslut. De skandinaviska sektionerna har dock klargjort att det i nuvarande situation sannolikt inte är möjligt för någon medlem ur den sydafrikanska sektionen att delta i något arrangemang anordnat i något av de skandinaviska länderna. Jag menar att de tar en otroligt stor risk i IPA, om det senare visar sig att Craig varit delaktig i Stay-Behind-övningen och IPA gjorde allt detta möjligt genom att låta honom husera i deras lokaler, utan att informera andra poliser om det. Därför blir min tolkning att Craig inte alls hade något med arrangemanget, alltså övningen på mordkvällen, att göra. Tänk på att det är ett meddelande till andra poliser i första hand, eftersom det är ett inlägg i Polistidningen, inte i en kvällstidning. De poliser som trots allt vet om att övningen genomfördes på kvällen ska alltså förstå att IPA inte huserar statsministermördare i sina lokaler. Det finns ju även en stor möjlighet att en förklaring är att ingen lade någon vikt vid sydafrikanerna både skulle kunna bero på att de flesta inblandade som Säpo och poliserna som varit i Sydafrika på utbildningar kan ha trott att sydafrikanerna inte längre behövde kontrolleras närmare när de nu var med i IPA och knutna till väst. Det kan även varit så att all energi och planering gick åt till mordkvällens Stay-Behind-övning och därför var fokus på något helt annat än sydafrikaner som stod på Västerlånggatan och spanade. Är det allt detta som Holmér försöker antyda när han i en efterföljande bok menar att Olof blev skjuten i ett bakhåll? Det finns även senare uppgifter från Craig om att han var drivande i att påverka regimen att kliva till förhandlingsbordet nere i Sydafrika, vilket skulle kunna tolkas som att han faktiskt hade gjort bort sig i händelser runt svenskar, som Olof Palme, om han nu var på västs sida, och också möjligen de många andra drabbade när Bernt Karlsson skulle stoppas från att motarbeta regimen. Att han i övrigt inte kände någon ånger för vad han hade orsakat framgår rätt tydligt under hans vittnesförhör i TRC och i andra sammanhang, där han bara var en soldat i regimens krig. Kanske ska förtydliga att detta är min arbetshypotes om vad som faktiskt hände på mordkvällen. Detaljerna i detta kan mycket väl vara felaktiga, men det bygger på faktiska uppgifter och rimliga antaganden efter att verkligen lärt känna Craig, sydafrikanska regimen och västs hanteringar av mörkläggningar. Jag har i och med detta försökt dela med mig av hur man kan väga och värdera uppgifter för att på så sätt bygga en arbetshypotes som man hela tiden får omvärdera baserat på vilka nya uppgifter som kommer till. Här är jag även mycket intresserad av andra personers tolkningar av olika belägg. Men jag lägger även till.
Om detaljer i händelseförloppet i denna video inte stämmer med verkligheten så finns det fortfarande inget som tar bort att Theo och Anthony var vid mordplatsen och att hjärnan bakom mordet, Craig Williamson, var i IPAs lokaler på mordkvällen. Dessa uppgifter kommer aldrig att ändras i denna utredning. Som ni nu möjligen inser, så menar jag fortfarande att inga svenska personer har varit inblandade i själva mordet. Det är när man förstår att Holmér direkt efter mordet begav sig ner till mordplatsen för att mörklägga hela Stay Behind-övningen och de inblandade polisernas deltagande i övningen, eftersom han själv hade rekryterat in dessa både i Stay Behind och i övningen på kvällen. Det var otroligt viktigt att fortsätta hemlighålla den topphemliga Stay Behind-organisationen, och därför kunde såklart ingen annan polis få reda på vad som verkligen hade hänt. Redan under mordnatten var de tvungna att helt plocka bort Sydafrika ur ekvationen, eftersom sanningarna om Olof Palme och Socialdemokraternas dubbelspel nere i Sydafrika skulle ha äventyrat allt som byggts upp under årtionden. Så förstå även mörkläggningen. Att det faktiskt skylls på svenska poliser, utan att något händer med dem, förutom att de centrala knyts ännu hårdare till Holmér och kärnan i utredningen, faktiskt är belägg för att inga svenska högerorienterade poliser var delaktiga i själva mordet. De ingick ju i samma topphemliga organisation som Olof Palme själv. Förstår ni inte hur sjukt detta påstående är, rent motivbildsmässigt? Med vetskapen om Craigs reaktion på flyget kan det kanske till och med vara så att Craig skällde ut West efter mordet och frågade: varför sa ni ingenting om vilken sida Palme egentligen var på? På det sättet skulle mordet kunna ses som ett stort misstag av väst. Om nu den sydafrikanska regimen velat vara med i NATO tidigare, samtidigt som CIA var delaktiga i operationer i Sydafrika. Fanns det då en Stay Behind-organisation i Sydafrika? Kan det ha varit CCB, som vi nämnt tidigare? Kan den topphemliga strukturen i denna organisation ha förhindrat att den sydafrikanska regimen fick reda på att Sverige var på samma sida? Kan det bara varit så löjligt att de glömt informera den Europaturnerande, medelhavsseglande superspionen Craig om att Palme och Sverige redan var på västs sida och att allt annat bara var sovjetisk rövslickande för att spionera och förhandla om nedrustning? Det finns de som hävdar att något gick fel vid själva övningen och att sydafrikanerna skulle kunna ha varit delaktiga i övningen och passat på, men då tror jag inte att väst och Sverige hade varit så förlåtande mot Craig och de övriga. Jag landar därför att misstaget var att Craig och regimen, som utnämnt Olof Palme till enemy of the state, inte visste om vart Olof Palme egentligen stod. Men det är bara mina egna rimliga antaganden och spekulationer. Jag försöker bara vädra mina tankegångar för att underlätta för en fortsatt konstruktiv diskussion. Ni minns väl även hur vanligt det var efter mordet, att Craig besökte Anthony White i Beira, i Mosambik, trots att Bertil Wedin och andra säkerhetspoliser aldrig nämner Ann White, och vet vem det är. Det är alltså en relation som inte är mer känd än de som verkligen är insatta i omständigheterna kring Palmemordet, som Rian Stander. Även det blir belägg i sammanhanget. Om allt detta skulle stämma, så blir ju verkligen frågan vad effekterna kring Bernt Carlsson och Lockerbie-attentatet egentligen handlade om. Skulle verkligen Craig i så fall ligga bakom ett attentat till, mot en svensk, bara för att han visste om Palmemordet? Eller handlade det om helt andra saker som hade med Namibia att göra? Här menar jag att baserat på att Craig skulle tvättas ren efter mordet på Palme med sin politiska karriär, så drar jag slutsatsen att Craig inte var inblandad i attentatet mot Bernt Carlsson. Men om det var den sydafrikanska regimen som låg bakom, eller ännu värre mörkläggande väst, som trots allt hade fått ett tips till en ambassad innan flygningen. Lät de allt bara fortgå, fast de visste vilka som låg bakom? Är inte det på något sätt medhjälp till brottet då? Var det något som väst och Sydafrika båda tyckte var nödvändigt för att hindra sanningen om Palmemordet för att komma fram? Saker har hänt andra personer som grävt i sanningen runt Palmemordet genom åren, vilket vi kommer mer till framöver.
Eller kanske den mest rimliga, Sydafrika skickade bomben till Bernt Carlsson en tid innan resan. Ingenting hände och sydafrikanerna oroade sig för att Bernt skulle ta med sig bomben till USA. Varnade väst, som vidtog åtgärder för att skydda egen personal, men sedan lät allt förlöpa utan åtgärd. Som ni märker är det här bara relevanta frågeställningar att arbeta vidare med, ju mer man gräver i detaljer och resonemang. Det viktiga är dock att ställa rätt frågor för att försöka förstå vad personer har gjort med den information de haft, eller kanske ibland ännu värre, inte gjort, trots att de hade möjlighet. Hela detta resonemang utmynnar i att det kan finnas enkla och rimliga förklaringar till vad som hände i samband med mordet på Olof Palme. Det är många små men viktiga pusselbitar som bygger detta händelseförlopp för mig. Det kan vara dessa enkla skäl som ligger till grund för att så många svenskar trots allt har ställt upp på att vara delaktiga i mörkläggningen, av olika skäl. Ett vanligt argument mot mörkläggningen är ofta att hur skulle så många kunna vara delaktiga i mörkläggningen, och jag menar att förstår man de tidiga motiven och de faktiska omständigheterna runt själva mordet, så kan nog många ställa upp på att sluta gräva, gå vidare, hålla tyst. Eller som Ölvebro sa nyligen. Det var helt enkelt andra tider då, vilket faktiskt är ett belägg för att saker hanterades på detta sätt, under kalla krigets dagar. Man ville inte ha ett tredje världskrig, med kärnvapen inblandade. Samtidigt som man i väst inte kunde tillåta att kommunismen och till viss del socialismen bredde ut sig ohämmat runt om i världen, och heller inte i Sydafrika. Hela denna sammanfattande video har försökt ge en bild av vad som faktiskt kan ha hänt vid tiden för mordet. Det kan varit dessa omständigheter som gjorde att när väl Olof Palme var konstaterat död, som en isolerad händelse, och sydafrikanernas eventuella misstag, eller västs misstag att informera den sydafrikanska regimen, så var det mycket rimligare att förstå mörkläggningens prioritering, där den topphemliga Stay Behind-organisationen och Sveriges dubbelspel i Sydafrika fick gå före den verkliga lösningen av Palmemordet. Det finns alltså väldigt mycket att tolka in i ett mycket viktigt vittnesförhör, från en person som verkligen registrerade hur märkligt Craig Williamson betedde sig, dagen efter mordet, när han vägrade att ens titta i tidningen om mordet på Sveriges statsminister. Stirrade rakt fram, med kläderna på. Rusade av planet och blev omhändertagen, och led via en sidoutgång. Bara den beskrivningen, påstår jag, ger otroliga belägg för mörkläggningen av det enda, och helt rimligt motiverade, Sydafrikaspåret. Med alla dessa mycket rimliga motiverade förklaringar i början av tiden efter mordet, finns det absolut inga bortförklaringar för vad som senare hände, i samband med att man gav sig på en blandmissbrukare från Sollentuna och arrangerat såg till att han blev dömd för mordet i svensk domstol. Det var verkligen där som förtroendet för den svenska rättsstaten försvann totalt. Vilket vi kommer att gräva mycket djupare i framöver, när vi går över på effekterna av hela denna tragiska mörkläggningshistoria. Denna otroligt stora svenska skam under en svensk socialdemokratisk era.